För det som inte har talats om er tidigare, vad gör IBT? Jo, IBT är ett litet svenskt läkemedelsbolag. Och vi tar fram läkemedel till, som förhindrar eller behandlar allvarliga sjukdomar som drabbar för tidigt födda barn. Eller barn som är födda med andra defekter. Senast vi träffades pratade vi om hur ni ska finansiera läkemedelsutvecklingen. Och nu beslutades det om både en riktad och en företrädesemission om totalt 545 miljoner kronor. Först och främst, vad är bakgrunden till hela nyemissionen? Jo, eftersom vi utvecklar de här läkemedlen och så krävs det väldigt mycket kapital. Och ett sätt att få in pengarna till bolaget så att vi kan genomföra vårt program, det är ju att emittera nya aktier. Och då har vi gjort en riktad tillsammans med en företrädesemission på ett lite icke-vanligt sätt. Där vi använder de nya aktieägarnas vilja att komma in i bolaget och låter dem garantera stora delar av företrädesemissionen som kommer sen. Så på så sätt så får vi en homogen och en bra aktieägarstruktur även efter emissionen. Och ni är ju idag välkapitaliserade med nästan 70 miljoner kronor i kassan och hade kunnat vänta ett tag. Man ska ta in pengar när man kan och inte när man måste, eller hur ska man se på det? Nej, ja, alltså vi tar inte in pengar när vi kan om vi inte måste för utvecklingen. Så att jag tror att det där är, det blir lite floskler om man säger man ska på ett eller annat sätt. Vi har ett reellt kapitalbehov för att kunna genomföra vår utveckling och då tar vi in de pengarna på det sätt som är bäst för aktieägarna. Och sen har vi bra aktieägare, både i de nya som har tillkommit men också i den gamla aktiebasen, så vi har en möjlighet att göra detta. Det är inte konstigare än så. Och hur långt kommer de här pengarna att räcka? Ja, tanken är och planen är att de ska räcka hela vägen till marknad. Det vill säga att vi ska nu genomföra vårt utvecklingsprogram. Både de kliniska aspekterna som vi pratar mest om, det är en pivotal studie. Men även så ska vi se till så att vi säkrar upp och gör det som man måste göra inom CMC och andra delar för att kunna registrera produkten. Det handlar om valideringar av processer och sånt där som man inte pratar så mycket om. Men det kommer vi göra också för de här pengarna. Ni presenterade i början av december data från er säkerhets- och toleransstudie. Är något nytt som kommit fram sedan topline-datan i september? Och markerar det här slutet på studien? Ja, studien är avslutad nu. Den kommer ju publiceras någonstans. Men själva datagenereringen är klar från den studien. Skillnaden vad vi presenterade förra veckan i Washington DC i december med vad vi presenterade i september är att vi ger ju mer detaljer runt vilka observationer vi har gjort. Men det generella att produkten är väl tolererad såväl i de små barnen som de stora barnen, låg dos och hög dos, den är detsamma. Vad vi dessutom presenterade förra veckan, det är att vi ser att när vi ger vår medicin, då kan vi se att vi är exponerat genom att titta på fekalerna hos barnet. Så vi ser att ger vi aktiv medicin, då ser vi närvaron i barnet. Medan om vi ger placebo, ja då ser vi inga bakterier i barnet. Så det betyder ju att vi inte ser någonting som kallas för cross-contamination. Det vill säga att vi får en överföring av våra aktiva in i placebobarn och så. För det skulle komplicera bilden väldigt för vår fas 3-studie som vi planerar nu. Så där är vi väldigt glada för att vi ser de resultat som vi faktiskt ser. Så om vi summerar, om vi ska stänga den här safety and tolerability-studien, vilket vi gör nu eller har gjort, så är det så att vi ser precis det vi ville se. Vi ser att vår produkt tolereras väl av barnen. Och nu kommunicerar ni att ni ska in i pivotal studie som startas i början av 2018. Vad menas med det och kan du beskriva processen här? Alltså, pivotal studie betyder att den är viktig, det är fas 3. Det är den studien som krävs för att vi ska kunna registrera vår produkt i de olika delarna av världen. Och vi har ju förankrat vårt kliniska program hos olika myndigheter, FDA, EMA, då Europa och USA respektive. Vad vi nu gör är att vi genomför den här stora studien för att sen kunna registrera produkten.
Och det är den studien som vi tog in de här 545 miljonerna till som vi pratade om tidigare. Och de här processerna sköts ju inte direkt på huvudkontoret utan outsourcas till contract manufacturers. Vad kan du säga om det företag som genomför studierna? Och hur ser en sån här deal ut? Mm. Contract manufacturers, det är de som producerar det vi testar. De kallas ju för CROs eller Clinical Research Organizations, de som genomför studierna. Men de företagen finns där ute och har väldigt bred och stor erfarenhet av att genomföra såna här studier. Vi arbetade med ett bra företag i vår Safety and Tolerability-studie. Vi har väldigt goda relationer med dem. Och just nu så håller vi på att förhandla fram hur och till vilken kostnad vi ska, eller de ska kunna hjälpa oss att genomföra de kommande studierna. Men ingenting är beslutat ännu, utan vi ska göra den deal som är bäst, som ger oss den kvalitet vi kräver, men till den lägsta kostnaden. Och det arbetet är vi mitt uppe i, så att jag vill inte kommentera det mer. Om man blickar framåt, vilka ser du som de avgörande prövningarna för läkemedelskandidaten? Och när i tiden testas det eller kommer resultat från de momenten? Mm, nej, vi har ju precis gått igenom en rad saker här. Vi har säkerställt finansieringen. Vi har fått okej från Europa för vårt utvecklingsprogram. Och vi har också under hösten här, i förra veckan som vi pratade om tidigare, presenterat våra resultat från Safety and Tolerability-studien. Framåt nu så går vi ju in i den här stora studien som under 2018 och 2019 kommer samla på sig data för att kunna sen svara på frågan och leda till en registrering runt produkten. Så att vad det gäller resultat så förväntar vi oss inte särskilt mycket resultat just nu. Vad vi däremot jobbar vidare på, det är ju då de här partners som vi diskuterade tidigare. Att vi ser att vi kan säkerställa distributionen av vår produkt när den är redo. Där kan det ju hända saker, och även så jobbar vi ju med de regulatoriska frågorna hela tiden kontinuerligt i bakgrunden här. Så det är de saker vi kommer fokusera på under de kommande åren. Och tanken med er läkemedelskandidat är att den ska förhindra och förebygga NEC. Men hur fungerar det rent praktiskt? Tar man den en gång och så är det förhindrat? Nej, så funkar det inte. Även om det är ofta så vi gör med vaccin, att vi tar en spruta och så är vi skyddade under en längre tid. Vad vi gör här är att vi kommer ge en gång per dag kommer vi ge det här till barnen under den period de är yngre än 36 veckor. Och då är det så att vi räknar ålder på ett speciellt sätt. Så 36 veckor är den 36 veckor efter mammans sista mens. Så det är inte som vi räknar våra år när vi fyller år, utan det är så att vi räknar från mammans sista mens. Så att från den dag de är födda fram till den dag de fyller 36 veckor, då kommer vi behandla. Du har tidigare sagt att den potentiella marknaden i USA är runt 56 000 barn varje år. Vill du ge en indikation på vad ert preparat kommer att kosta? Ja, vi har genomfört en marknadsundersökning med ett bolag som heter Clearview. Och i den marknadsundersökningen så provade vi en rad olika priser på produkten. När vi testar $3,000 för en veckas behandling, då rapporterar Clearview tillbaka att man kan förvänta sig en försäljning på 350 miljoner USD per år i USA bara. Men det betyder inte att vi gjort en prisoptimeringsstudie. Det betyder inte att vi kommer erbjuda produkten för $3,000. Men så ser sambanden ut, så som vi ser det idag. USA innefattar enbart en liten del av världens befolkning. Och i takt med att de farmakologiska kunskaperna och ekonomiska resurserna växer i u-världen, borde inte marknaden som helhet växa snabbt? Jo, den växer. Och den är också väldigt stor på utsidan av Amerika. 3,5% av de för tidigt födda barnen föds i Amerika, i USA. Och vi ser hur länder i Afrika och andra delar av världen bygger upp intensivvårdsavdelningar för tidigt födda barn. Och när man gör det, då får man också problemet med necrotizing enterocolitis. Så att det kommer att öka globalt, ja.
Vad för typ av kliniska studier krävs då för att få sälja på andra områden? Och är det en strategi ni kollar på? Det är så att i de flesta länder så vi har ju ett internationellt utvecklingsprogram som vi har förankrat i USA och Europa. Det räcker långt. Men i vissa delar av världen, så till exempel i Kina och Japan, så kan man behöva ha ytterligare studier som är safety and tolerability studier, ungefär som den studie vi har gjort, fast göra det bara i då kineser eller japaner, och det kan vara ett krav som deras länders myndigheter ställer på oss för att få registrering. Men vi kommer, tanken är att det internationella programmet ska ge en god grund för att man ska kunna ta det här vidare runt i världen. Och det har vi ganska goda indikationer på att så är fallet. Ni arbetar nu med att byta lista. Kan du berätta lite om det? Ja, det är ett arbete som pågår. Det är policies och det är processer. Och vi kommer ju från ett listat bolag i med BioGaia. Så vi har alltid haft ett arbetssätt som har varit anpassat till att ligga på huvudlistan i Stockholm. Så att nu genomför vi det formella, den granskning som krävs för att sen börja handlas på huvudlistan. Och det, där är vi mitt uppe i processen. Så det är arbete, men inte någonting som innebär några stora förändringar för oss. Avslutningsvis då. I november sålde företaget Biomarin sin andra Priority Review Voucher för 125 miljoner dollar. Hur ser era chanser ut att få en sån? Alltså, FDA har ju skrivit till oss och sagt att vi är en sån, vår utveckling är en sån som ska leda till en Priority Review Voucher när vi får produkten godkänd. Så därför väntar vi oss att vi får en om vi lyckas, eller när vi lyckas med vår läkemedelsutveckling. Och sen kan man bara konstatera att nu har det sålts 7 stycken, tror jag, totalt såna här Priority Review Vouchers, och priserna verkar väl luta mot de sista 2016-2017 har de flesta sålts för just 125 miljoner dollar. Så att det är väl ett ganska gott antagande som något att där någonstans borde vi också kunna sälja vår Priority Review Voucher, om vi nu får den, vilket vi tror och hoppas att vi får. Tack Staffan. Tack.